mina damer och herrar. Taket på Sollentuna kommunalhus den 8 juni år 2018. Det är fredag eftermiddag, klockan är 14.15. Det är väldigt vacker dag idag. Över 25 grader. Här nere ser vi Sollentuna centrum, Sollentuna station. Där kommer pendeltåget. Sen ser vi spåret mot Stockholm City. Kista Science Tower rakt fram. Bortom ser vi Globen. Här har vi Akalla Husby. Korsdelarna i Hässelby ser man där borta. Här har vi norra Stockholm mot Upplandsbro, Arlanda. Där rullar pendeltåget iväg. På andra sidan viken har vi Danderyd. Och nu ska jag gå ner här. Branta trappor. Här är Sollentuna närradio. Den som jag jobbar för idag. Hopp. Så. Det är en klocka tidigare som ska ställas om. Ja, och här har vi Sollentuna närradios utrustning, tidur, som används tidigare till att styra studios och sändare. Nu är det bara en studio som är kopplad till den sändaren. Under har vi ett slutsteg på 600 watt, där man tar ut 120 watt ungefär. En sändare på 30 watt, ljudprocessor, RDS-koder och studioväxel och... Här under har vi det gamla slutsteget som är ett andra slutsteg. Och lite annan utrustning som inte används. Bredvid här har vi det som heter förut NMT-net, deras utrustning för mobilt bredband. Det finns här på taket. De jobbar på 450 MHz. Och har tydligen... förut var det bara ett rack, nu är det två rack. Och här, det här måste vara radioracket. Och det här är... Jaha. Teracom. Just det. Teracom. Det ser ut som batteribackup. Nu är det dags att börja jobba. Avslut klockan 14.20. Fredag den... vad sa jag? Vad var det för datum idag?
Det är den 8 juni år 2018. En strålande eftermiddag. Inga mål på himlen. Klart slut.